har ju slagits för AIKs inkommande. Så jag nämnde det här problemet man hade med skador. Jesper Nyholm sönder, Nisse Johansson får sluta. Två fiktiga kuggar i det här laget. Och ändå så lyckas man hantera det. Och gjort väldigt mycket rätt i värvningar. Sebastian Larsson, klockring, Kristoffer Olsson. Man fick in Adu, då fick Kristoffer Olsson lite mer plats och tid att briljera. Och har blivit väldigt mycket bra i AIK. Och sen har man ett spelsystem som alla är trygga med och vet vad de ska göra. Nu blir det spännande att slå hörna här. Ja, det är en och en halv minut kvar och Sundgren pustar. Han pustar. Han bröt upp en ljumskskada för två dagar sedan. Han vet att det är nära nu. Det är nära guld för AIK. Han kan göra vad pappa gjorde 1992. Ja, han är rörd till tårar. Det är mycket AIK-hjärta i honom. In med bollen. Och det är blåst frispark för AIK. På Lennart, huvudrollsinnehavaren, nämligen pokalen som är gjord, formgiven av Anja Nibbler, Kote och tillsammans med smeden Ingmar Eklund. Här kommer Goitom, AIK, svenska mästare 2018. Goitom lämnar över pokalen till Per Karlsson bland andra. Och då händer någonting här. Till Nils-Erik Johansson. Som får på sig kaptensbilden, killen som ofrivilligt tvingades avsluta sin karriär före säsongen. Ja, det är märkbart rörd och tagen Nils-Erik Johansson. Det är han väl värd. Bra gjort Henrik Goitom, snyggt. Historiska band som knyts på mästarläktaren. Pokalen lyfts för AIK. Som firar sitt 12:e SM-guld på det här sättet. Som vet exakt hur glada AIK-spelarna var igår, det är Axel, för du var på plats i omklädningsrummet och du pratade med dem efter matcherna och allt sådär. Ja, men precis. Vi har väntat på ett tag. Så här såg det ut mot Sundsvall. När de skulle avgöra förra veckan, när de hissade Lennart Johansson, det är nu vi ska avgöra och ta ännu en pokal. Det blev ju inte så den här gången, men igår så fick de fira AIK-spelarna i Kalmar. Och ni ser själva hur glada de är, som Sudden sa en gång i tiden i Nile City. Och det här är den stora guldhjälten Robin Jansson. Vi kan väl ta och titta på avgörandet hur det gick till mot Kalmar. Här har vi det. Inlägget av Tarkel Unossi och så nicken av Robin Jansson som fixade 1-0. AIK behövde ju ta poäng för att säkra guldet. De lyckades faktiskt vinna borta mot Kalmar med 1-0. Och de här scenerna är ju härliga när slutsignalen går också. När spelarna firar bredvid. Och så kommer en klassisk stormning som det alltid är nu för tiden. Ja. När de allsvenska gulden säkras. Och de har ju längtat sedan 2009 AIK-supportrarna. Så det är ju bara att gratulera, eller hur? Ja, verkligen. Och sanslös hjälte också som spelade Division 1-fotboll för några månader sedan. Ja, det är en saga faktiskt. Robin Jansson spelade alltså Division 1 i Oddevold. Trodde inte sina ögon.
AIK hörde av sig inför den här säsongen för att ska jag verkligen till AIK? Sen har han gått in och gjort det fantastiskt bra, Robin Jansson, och så fick han alltså bli helt osannolik guldhjälte. Jag pratade med honom efteråt, vi kan väl ta och lyssna på vad han sa. Jag såg att han smög in där i ögonvrån då. Då var det bara att springa ut i hörnflaggan och glida på knäna. Sen kommer jag inte ihåg så mycket mer än att jag låg på ryggen och såg upp i himlen. Jag tror jag såg några stjärnor till och med. Går du att beskriva den känslan med något annat du upplevt? Nej, absolut inte. Det här slår allting. Alltså. Det är helt fantastiskt. Han verkar en god kille tycker jag. Ja, verkligen. Han är från Bengtsfors, 26 år gammal, ja. För att spela allsvensk fotboll, bara det är en dröm, och nu får min SM-guld. Och han sa att han såg stjärnor, det tycker jag är lite fint faktiskt. Jättefint. Det måste vara en så riktigt häftig känsla. Det är lite som en saga hela grejen. Underst i högen. Det är en dröm, säger han också här till fotbollskanalen. Och det är lite en dröm för AIK att vinna, för att de har haft stora problem under den här säsongen. Robin Jansson plockades in för att det dök upp väldigt många skador. Den här killen till exempel, Nils-Erik Johansson, han är ju en stor AIK-legendar. Men inför säsongen så fick han abrupt avsluta karriären på grund av hjärtproblematik. Han var ändå med och firade igår och fick vara med och höja bucklan. Det här är faktiskt riktigt fina scener som ni ska se på nu när Henok Goitom, som ju är lagkapten, hämtade Nils-Erik Johansson när pokalen skulle höjas, gav honom kaptensbindeln, tog med honom in i resten av gänget till publikens stora jubel, och så fick Nils-Erik Johansson, som sagt en jätte AIK-legendar och tungt fick avsluta karriären, var med och höja pokalen. Och det här tycker jag är riktigt snyggt gjort av Henok Goitom. Jättefint, verkligen. Symboliskt och fint. Så att, starka tjänster på alla möjliga sätt och vis. Och Johansson är inte den enda som har haft problem. AIK har haft flera spelare som har blivit skadade. Men de har hela tiden räddat upp det. De har hela tiden fixat det. Trots att folk har varit borta så har de vunnit ändå. Så att, riktigt stark insats av AIK. Det här är ju regissören, Rickard Norling, som var otroligt lycklig igår. Han hade väldigt svårt att prata. Jag stod bredvid honom och tårarna bara rann och rann. Jag försökte prata, men det gick så där. Så här ser det ut. Du måste beskriva lite vad det här betyder för dig. Han fick inte fram orden, Rickard Norling. Det betyder väldigt mycket för honom att göra det i AIK, som betyder som han har varit i väldigt länge, även tidigare. Han vann ju SM-guld med Malmö FF också. Men det här kan jag tänka mig är extremt härligt för honom att göra det i AIK. Han är också härlig tycker jag, för att han pratar, uttrycker sig inte alltid som på slentrian man är på något sätt, utan det kan komma lite roliga uttryck ibland. Så är det. Han är lurig att intervjua, men det är också en härlig utmaning. Ja. Rickard Norling skickat grattis. Det här är AIKs omklädningsrum efteråt. Det blev party, ett diskotek och bar inne i omklädningsrummet. Och det skulle firas hela natten här, Rashidi med en mask och Henok Goitom såklart, en av stora hjältarna. Guldfesten, titta Niklas Strömstedt. Såklart. Dök upp på guldfesten i natt trogen också. Trogen AIK. Och Robin Jansson och Sebastian Larsson firade. De har nog firat gott hela natten. Och här har vi sluttabellen. AIK vinner 2 poäng för IFK Norrköping.